fyra. Han hurrade mycket. Vad skulle få i present? Han sa till sin far: jag vill att det skår en nötter och långt med fyra kogler och sånt. Så får man i sig. Oj, kratta! Nej, sa han. Att du är hela dagen. Ja, du har allt utom mig det. Nej, sa han. Och så har han fått. Du har varit glad. Så nej, för du har lite stryk. Igår, pappa sa det. Du ska få något bättre. Hela skadet var sig som en get. Ha, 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 ha. Så jag går i glaset. Jag drömmer att jag står i natten och långt fylla på den här sol som var missvig. Och vi krattar. Och där bortar det nästa år. Fick jag ingen